Idag ska vi använda ångfunktionen för att koka ris i ugnen. Och då är det lite så att man behöver ha 3 delar vatten, 2 delar ris. Vi häller upp riset. Vi slår på vattnet. Nu ska vi använda ångfunktionen för att koka ris. 30 minuter. Sådär. Då var det dags att titta till riset. Jag använder gärna en gaffel för att känna. Ja, det känns jättefärdigt och klart.